Ja, mitt namn är Roger Nilsson. Önskar att det kommer väldigt trevlig sommarvikarie här på Druvan, för det är väldigt trevligt ställe att vara på. Och det är bra om det kommer sommarvikarie som vill göra lite nytta, som kan vara hjälpa mig och alla andra som är här på Druvan, hoppas jag. Välkommen!